Dag 220. Stormen. En man gick ut för att så. När han sådde föll en del på vägkanten och fåglarna kom och åt upp det. Så hör då vad som menas med liknelsen om mannen som sådde. Var gång någon hör ordet om riket utan att förstå, kommer en onde och snappar bort det som har blivit sått i hans hjärta. Det är sådden vid vägkanten. Matteus 13, vers 3-4 och vers 18-19. För några år sedan hörde jag en klimatforskare tala om nyttan med stormar. Han hävdade att det behövs några rejäla oväder varje år för att havet ska må bra. När stormen river upp havsytan och vågorna blir tillräckligt kraftiga börjar hela havet röra sig och syrerikt ytvatten trycks ner mot bottnen. De syrefattiga bottnarna får nytt liv och döda havsbottnar kan börja blomma. Det låter nästan motsägelsefullt. Att det som hotar att fälla stora skogsområden och utradera enorma värden samtidigt kan ge nytt liv nere på djupet. Men så är det. Stormen kan vara en bild för vad det innebär att gräva upp en åker. För att jorden ska vara möjlig att beså behöver den plöjas. Det betyder inget mindre än att den vänds upp och ner och flyttas runt. Ganska rejält dessutom. Processen som gör att åkern blir i stånd att bära frukt är med andra ord rätt omtumlande. Om man har blivit en vägkant brukar det i regel vara rätt krisartade händelser som gör att sakernas tillstånd förändras. Ibland är det en livskris, en krasch eller bara en rejäl personlig omvärdering som gör att vi inser att något nytt behöver slå rot i vårt inre. Det kan kännas som att allt flyttas runt och som om hela vår yta spricker. Men låt mig påminna om att krisen inte bara är en risk utan också en möjlighet. Den stora krisen med vägkanten är egentligen inte att den är så tilltrampad. Det kan man kanske leva med en ganska länge. När den stora krisen för vägkantens människor är när de börjar inse att deras liv inte bär frukt och inte kommer att kunna ge bröd på bordet vid dagens slut. Men ofta är det just denna insikt som är början på den livsnödvändiga process som gör att vår yta brister och allt vänds upp och ner. Glöm inte bort att då och då behöver jord i ditt inre grävas, vändas upp och ner och flyttas runt för att den ska förbli bördig. Bli inte allt för orolig om ytan spricker och livet känns kaotiskt. Kanske är det en livsnödvändig process för att ditt hjärta ska kunna bära frukt och ge skörd som ger verkligt näringsrikt bröd. Gud välsigna dig den här dagen.